Välkommen tillbaka. Räkna med negativa tal. Eh, jo. Oh. För addition och subtraktion Så. Så eh, Addition och subtraktion är lite, lite krångligare än eh, multiplikation och division. Eh, Det är den som många elever faller, faktiskt i min erfarenhet som lärare. Eh, hur ska man veta då om, den, om det är positivt emellan? Det betyder att du ska gå till höger, säger den. Du ska börja från negativ 2 och sen på väg, till, eh, på väg till höger. då. Och Den säger hur många steg du ska göra. 1, 2, 3, 4, 5. Det ska göras så. Men vad händer då om du har plus före och sen minus där? Den här berättar till dig att du har negativ. När dessa, dessa grannar, jag brukar prata om grannar som inte sams med varandra. Den, dessa grannar, alltså de är inte lika. Oftast så är det. När grannarna inte är lika med varandra, de tycker inte om varandra, då blir det bråk. Och det blir negativt i samhället, brukar jag säga. Det är därför det blev negativt där. Så när grannarna inte är lika, positiv och negativ, då blir det negativt. Det är den som är här, äh, regel här. Så istället av att du skriver en gång till den här plus och minus, så skriver du en och samma minus istället så har du negativ 2 minus 5, lika med negativ 7. Varför det? Du ska börja negativ 2, du ska till vänster därför är det är negativ, eller det är det minus, du ska då ska du till vänster av nollan. Du är ännu kallare, brukar jag säga. Det är redan kallt, det, blir, det sjunker ännu mer, så blir det ännu kallare. Eh, om vi minskar med negativt tal så ökar värdet så, men om de gröna är lika, till exempel här nu, då blir de glada, de blir glada. Så har vi glad där också, positiv. Vad det innebär då, jag ska börja med negativ 2 men då ökar eh, temperaturen på något sätt. Så blir det ditåt istället. Så får det 3. Och här är det Regel. Vad säger den? Två olika tecken efter varandra ersätts med subtraktion. Efter varandra. Två olika tecken efter varandra ersätts med addition. Det var den som vi gjorde i exempel där då. I andra ämne, till exempel kemi eller i andra länder så skriver man negativt tal lite upphöjt så. Eh, Nej, det var inte så lyckats. Så skriver man negativ 3 till exempel. Så. Inte framför. Då kan man förstå att det är negativt. Men i Sverige har man valt exakt samma, lika lång, lika lång som minus och lika lång som det där. Det är därför det är jätteviktigt att man sätter in den i parentes då. För att det menar att det är negativt, inte minus. Det här är minus, det här är negativt. Så läser man den här 6 minus negativt 2 Betyder det. Och, oh, det är för att skilja mellan räknesättet och tecken eller värde.